Hej allesammans, mitt namn är Isak Hudén och idag är det äntligen dags för invigning här av den helt nya Monkids-rampen. Vi har också gjort ordning hela den gamla delen av parken och idag är dagen D. Det blir dags för invigning, det är hur mycket folk som helst här. Vi ska alldeles strax officiellt inviga parken och sen ska vi köra igång med nybörjartävling, pro-tävling. Ja, det kommer bli en riktigt fullspäckad dag. Jag hoppas ni är taggade, det är jag. Nu kör vi igång och inviger den här parken officiellt. Är ni taggade? Ja! Okej, tummen upp, nu kör vi. Det var snack om att jag skulle finna något snöra, men jag tycker att det är Isak som har lagt. Ja, Monkids-rampen är nu officiellt invigd. Yes, då var Monkids-rampen officiellt invigd. Och ja, jag vill tacka Monkids för den här möjligheten. Och sen tycker jag att vi ska ge Peter en stor applåd här, som har gjort den här fantastiska designen. Ett riktigt mästerverk. Ja, nu checkar vi in här i shoppen. Vad säger Marvin om dagen? Hur känns det? Det ser bra ut, tycker jag. Det ser bra ut. Vad säger Joel då? Det är otroligt bra här nere. Och vad säger Melker? Ingen aning. Ingen aning. Ja, vi har tröjorna här. Vi har helt nya klistermärken. Man kan köpa de här paketen nu på hemsidan. Så ja, vad säger du? Jag har visat ett ben. Jo, de är alls nice. Och där var Kevin igång. Han laddar full fart. Åh, oh, ett body drive flip. Sätt den. Åh! Se vad han hittar på sista trycket. Ja, oh, tail whip land. Riktigt bra jobbat. Stor applåd. Jo! Kör! Så ger vi honom en stor applåd. Åh, oh. Oh, du. Ja, oh, det är riktigt bra kör. Ja. Jo, ett bra flip. Sätter den. Riktigt snyggt där. Barsen upp och pyramid i den. Där var han iväg. Ett bra right flip. Sätter den. Tail whip in. Backflip. Ladda stora kortpipen. Åh, oh, buttercup. En stolpe i vägen. Där var han iväg. Hoppar över hoppet. Riktigt snyggt där. Bra fart. Fy fart. Ladda över pyramiden. Smila boxen där. Bra. Hoppar över hoppet. Snyggt. One foot där också. Och där var han iväg. Kom igen. Han droppar in. Ladda kortpipen. Ja! Riktigt bra fart och attityd. Riktigt kul att se. Se vad ni tar på. Och du. Go! Ett body drive flip. Han laddar kortpipen. Ett body drive flip. Då är det dags för Leonard. Han laddar full fart. Ett body drive flip. Sätter den. Sätter den i sikte. Laddar lite mer fart. Se vad ni tar på. Wow! Hur snyggt du är! Ja! Riktigt bra kört! Det där är tiden nu! Kommer du vinna det här? Kanske. Ja, vi får se. Är du beredd då? Klara, färdiga, kör! Tail whip over A-framen. Feeble stick. Tail whip in. Riktigt bra där. Kul att se lite kombinationer. Vi får se vad vi hittar på. Åh, fort skot av A-framen. Du har 25 sekunder kvar. Åh, det är bra jobbat. Kom igen nu. Och där har vi den. Riktigt, riktigt snyggt. Stanna här. Åh, 2, 1, kör. Där var ni iväg. Hoppar över A-framen. Riktigt snyggt.
Får vi se vad han hittar på här. Använder hela parken. Det syns att han har tränat mycket. Laddar full fart. Det är riktigt härligt ut. Ett top whip. Han laddar lite ny fart. Double tail whip. Sätter den där. Ja. Snyggt! Grymt bra jobbat! Stor applåd för Wilmer! Yo, banger! Det gick inte lika bra, men... Kick the three wide! Sätter den! Oj! Där var de iväg! Finger whip över boxhoppet. Ladda lite ny fart. Ett åt en tail whip. Turn down över pyramiden. Feeble i kortpipen. Riktigt bra run än så länge. Bar spin över A-framen. Feeble Smith. Sätter allt. Turn down. Ett åt en tail whip. 20 sekunder kvar. Fry whip. Sätter den. Kan det här vara en vinnarrunda? Det får vi se alldeles strax. 10 sekunder. Och där är tiden slut. Grymt bra jobbat. Får vi se en sista tricket. Kör! Och där var Tindra iväg. Kick the three wind över hoppet. Sätter den. Galet bra. Laddar lite ny fart. Nu är hon igång. Laddar lite ny fart. Tindra laddar. Ett Dr. Brightflip. Sätter den. Tindra går upp på pyramiden. Ja, det är den 25 september idag, men det är knallsol. Det är ungefär, vad kan det vara, 17-18 grader ute. Jag hade beställt sol idag, jag fick som jag ville. Perfekt. Nu är det dags för prisutdelning i nybörjarklassen. Så vi har massor priser från The Scooter Store och Scoot World. Så vi får se vem som tar hem det här. Jag vet, men det vet inte ni. Så kolla noga nu, så får vi se. Här kommer Erik med alla priser. Vi har en hel låda full här. Nu ska vi gå upp och dela ut dem. Då har ju blivit dags för prisutdelning i dagens tävling. Och i min ficka har jag det magiska resultatet. Nu ska vi öppna och se här. Jag har ingen aning om vad det står på den här lappen. Oj, här står det. Isak fick alla priser. Stor applåd för Isak. Ja, tack så mycket! Det var allt för idag. Hejdå. Nej. Vi kommer att börja på 10:e plats. Och på 10:e plats har vi ingen mindre än Hugo Olsson! Riktigt bra jobbat! På 9:e plats har vi trumvirvel, ingen mindre än Linus Kron! Stor applåd! Och på 8:e plats har vi Melvin Björné! Riktigt bra jobbat! Stor applåd! På 7:e plats har man lyckats komma hem ett par district-handtag och en Scoot World Grip-tape. Och vinnaren av de här fina produkterna, Theo Leknes! Riktigt bra jobbat! Så på 6:e plats idag har vi ingen mindre än Mille Fingar! Grymt bra jobbat! Och på 5:e plats har vi någon som kämpade riktigt, riktigt bra. Gjorde riktigt bra tricks, använde hela parken. Och det är ingen mindre än Tindra! Stora två! Grymt bra jobbat! På 4:e plats har vi ingen mindre än Rasmus Fallhede! Galet bra jobbat! Jag vet inte om helt ny fort. Visa priset då. Ja, jag vet. Ja, nu kommer vi in på priset. Väldigt bra! Väldigt bra! Fork! Ja! Striker! Kolla sexy! Lux! Kolla sexy tror jag också! Här har man chans att vinna en fin pokal sen som man kan ha på sitt rum och skryta sen när man har vänner och familj hemma. Att man har lyckats åstadkommit något i livet. Så på 3:e plats har vi ingen mindre än Gabriel Aresa! Stora på! Super slow. Det är banger. Det är banger.
Ska du dricka mjölken där nu? Ja, det är klart. Vad ska man annars göra med den? På andra plats har vi ingen mindre än Leonard! Stor applåd! Bara bra jobba! Tack så mycket! Så stor applåd till Leonard! Andra plats i Viktorlandet stora kontest 2021! Så, på första plats har vi en kille som lyckades sätta alla sina trick. Kämpade riktigt, riktigt bra. Gjorde sitt allra bästa. Och det är ingen mindre än Ron! Stor applåd! Grymt bra jobbat! Och ge er själva en stor applåd. Alla som har varit med och idag har gjort ett fantastiskt jobb. Ja, Ron, hur känns det nu då? Tagit hem Vick på landet, Scooter Contest, nybörjarklassen 2021. Lite förvånad, men det känns bra att göra. Ja, härligt att höra. Vi ger alla tävlande en stor applåd. Så får ni ställa upp er lite snyggt nu, så får vi ta ett kort på er. Ja, jag tröjde mot dig. 1, 2, 3. Ja! Ja, stor applåd för alla våra deltagare. Nu ska vi alldeles strax köra igång med proffsklassen. Då frågar vi, är publiken redo för proffsklassen? Ja, nu ska vi köra igång pro-klassen här. Först ut Armas, vi får se om han har det här nu. Han har också varit med och byggt. Och nu ska vi se när han tävlar. Klara, färdiga, kör! Dagens första tävlande i pro-klassen. Whip buttercup. Whip till bar över hoppet. 180 bar. Ser riktigt bra ut än så länge. Triple downside whip. Hoppar över gräset. Det är riktigt dyra planter. 500 kronor styck. Bar spin över. Bright flip över gapet. Gör riktigt kreativa lines, 180 bar twist, 20 sekunder kvar. Skalar på staketet, bar to whip. 15 sekunder kvar nu, 180 bar rewind. Gör en riktigt nice transfer. Double heel. En judo plant, du har 5 sekunder kvar. Gapa till railen, och där är tiden slut. Där var ni iväg. Till King Fryway. Backhoard på railen, är riktigt snyggt. 180 Brywick. Kom igen nu Walter, barspinna ut pyramiden. Linar in till flyouten, 30 sekunder kvar. Triple finger whip, sätter den, buttercup. Kom igen nu, det ser riktigt bra ut. 180 inward. Hoppar över det dyra gräset. 20 sekunder kvar. Triple tail whip över railframen. Backflip. 15 sekunder kvar. Foot plant. Kickless rewind. 10 sekunder kvar, kom igen nu! Du hinner ett sista trick. Buttercup, vi ger Walter en stor applåd! Sätter allting! För, och där var ni iväg! Whip till bar twist över häcken! Riktigt snyggt! Whip till Smith! Ja, riktigt kreativ, enda personen som gör de här tricksen idag. Smith, whip rewind! Sätter den, hur sjukt som helst. Han bara matar tricks, han är en maskin. Backlip på railen. Ladda lite ny fart, får se vad ni tar på nu. Bar twista upp pyramiden, in mot boxhoppet. Bar to whip, sätter allt än så länge. Wow! Full twist! Riktigt kreativ kraft där, backboard på railen. 50-50. Triple heel, what? Och där är tiden slut! Grymt bra jobbat Hugo! Vi har en stor applåd! Där var ni iväg! Han har 45 sekunder på sig att visa vad han går för. Ett om heel kickless whip. Bry whip. Kom igen nu Elias, det är bara att kämpa på. Double tail whip över pyramiden. Whip rewind catch. Riktigt snyggt, ett om till bar spin. Ett om till inward, sätter den. 20 sekunder kvar, kom igen nu! Heel rewind, ah det syns, du får kämpa på. 3, 2, 1, kör! Där var ni iväg. Whip on the cup, sätter den. Det var sista tricket förra tävlingen och nu är det första. Vilken skillnad, 180 finger whip. Sätter den precis. Kom igen nu Elias, du får kämpa på. Du har 30 sekunder kvar. Ladda flyouten. Triple tail whip, härligt. Kickless rewind. Kom igen nu. Snyggt transfer till nya delen. 15 sekunder kvar, downside whip över gapet.
Kom igen nu, alla där. Och nu. Ja! Stor applåd för Elias Andersson. Då ger vi Oliver en jättestor applåd. Klara, färdiga, kör. Han är iväg. 360 barnspin. Verkligen lite stora kortpipen. Gör riktigt coola lines, hur clean som helst. Älskar att se hur mycket fart han har. Rifling för A-Frayman. Kom igen nu, det ser fantastiskt ut. 30 sekunder kvar. Kickless rewind över det dyra gräset. Backflip på railen. Backboard till backflip. Fitness prime, well, kom igen Oliver. Du bara kämpa på. 10 sekunder kvar, ringer ett sista trick. Vi klappar igång honom, han laddar. Whip rewind, kickless rewind. Riktigt, riktigt bra kört. Färdiga, kör! Kom igen Alvin, där var ni iväg. Han laddar full fart. Bibel i stora kortpipen. Till tri-flipping! Bättre än, helt sjukt. Ingen annan som gör den tricken idag. Det är därför vi gillar Alvin. Ett ball till Brywip, sätter den. Ja, nästan backflip i den lilla rampen emellan där. Kom igen Alvin. Han laddar. Barkup i stora kortpipen, sätter den. Linar in till den andra delen, riktigt snyggt där. Han har planerat det här in i minsta detalj. Han laddar flyouten, får se vad han hittar på. Kickless whip, sätter den här gången, helt sjukt. Åh, nästan bra flip tillbaks. Kom igen nu, 20 sekunder kvar, hoppar över det dyra gräset. Se vad han hittar på nu. Ja, det är bra flip på framen. 13 sekunder kvar. Kom igen Alvin. Det hinner ett sista trick, så vi klappar igång honom så mycket vi kan. Alvin. Får vi se vad ni tar på? Så himla nära. Vi ger en stor applåd för Filip. Klara, färdiga, kör! Där var ni med, kom igen! Han laddar, right trip på whip, sätter den. Till frontboard på railen. Heel down ett dotty. Riktigt, riktigt sjuka tricks det här. Lip slide. Till backflip, inga problem. Nu lätt som helst för Filip. Han laddar lite ny fart. Barkup, sätter den. Hoppar över gräset, footplant på väggen. 20 sekunder kvar, downside kickless. Sätter den, 15 sekunder kvar. Kom igen nu! Han laddar. Där har vi en flare, vi har 5 sekunder kvar. Backboard på railet. Och sista tricket. Och där är tiden slut. Nu avslutar vi precis pro-klassen här, så nu ska vi gå in och lägga ihop alla poäng och se vem som har tagit hem det. Och den som har vunnit nu, den har vunnit en pokal och 1500 kronor. Pokalerna står här. Jerry håller på att ta kort på dem. Så det är inga dåliga priser idag. Vi har även massor delar. Man kan vinna text, styre. Så häng kvar. Det ska bli spännande att se vem som blir våran vinnare här i Pro-klassen 2021 i Vikbolandets skoterhall. Kickbike-tävling. Vinnare av ett nytt headset och en grip tape. Där har vi ingen mindre än Elias Andersson. Stora applåd! Riktigt bra jobbat. Du får komma och vänta lite priser här. Så går vi vidare med en sjunde plats. Det är ingen mindre än Alvin Andersson. Också vunnit en ny grip tape och ett headset. Så går vi vidare med sjätte platsen. Elian Bodin. Men på femte plats har vi ingen mindre än Oliver Sundström! Galet bra jobbat! Djupt bra kör! Så går vi vidare med fjärde platsen. Nu börjar vi komma upp här. Snart uppe på pokalnivå här. Riktigt spännande. Och på fjärde plats har vi en kille som kämpade riktigt, riktigt bra. Det är ingen mindre än Armas! Riktigt bra jobbat!
Så, på tredje plats, två felfria runder, allt satt, riktigt, riktigt bra kämpat. Det är ingen mindre än Walter Bengtsson! Så har du vunnit en ny fork och en grip tape. Så jättestor applåd för Walter. Tredje plats i Vittolandet Storland. Kickbacktävling 2021. Och nu har vi bara två platser kvar. Och på andra plats idag har vi en kille som, ja, hans runda var riktigt, riktigt kul att kolla på. Hans andra runda var också riktigt, riktigt kul att kolla på. Det var helt galna tricks, riktigt kreativa gaps. Satte allting. Han har vunnit 1000 kronor och en fin pokal här. Även lite delar, ett par helt nya hjul och en Scoot World Grip Tape. Och på andra plats har vi ingen mindre än Hugo Erlandsberg! Stora applåder! Fint bra jobbat! Bra Hugo! Galet bra kört. Så stor applåd för Hugo, grymt bra kört! Vinnaren av 1500 kronor och den största tänkbara pokalen här idag. Och det här var också en kille som gjorde två felfria runder. Han gjorde allt möjligt, det var volter, det var massor galna tricks. Använde hela parken, det är ingen mindre än Filip Winklad! Det har varit ett helt nytt täckter också och en grip tape. Så är det bra jobbat. Så det var ju nästan alla priser. Vi har ju ett pris kvar. Ett hederspris till en kille som vi tycker har kämpat riktigt bra. Han gjorde sitt allra bästa. Och han behöver verkligen ett nytt styre. Så vårt hederspris idag går till ingen mindre än Albin! Stora applåd! Grymt bra jobbat! Albin! Han har verkligen visat vad den här sporten går ut på, oavsett skador, hur dåliga grejer man har, så är det bara att göra sitt bästa och köra på, så landar det sig. Så jättestor applåd för alla våra tävlande. Vi ska ta ett kort här på er, så vi får stå kvar. Ja, nu står vi här med topp tre deltagarna i våran pro-klass. Vi har Walter, vi har Hugo, vi har vinnaren i dagens tävling, Filip Inglatt. Walter, hur känns du att ha tävlat idag? Känns bra, fina priser. Visst kom du trea förra gången med, eller var det tvåa då? Trea, andra gången. Då har du kommit trea två gånger nu, du har två fina pokaler. Satsar du på att vinna nästa gång? Ja. Och Hugo då, det är första gången du tävlar här idag, hur tycker du gick? Alltså jag är lite ledsen att jag har failat på kickless, men det är lugnt alltså, jag känner det är lugnt. Ja, du gjorde två riktigt sjuka runder, det var så kul att se dig köra, bara massa bangers och du använde parken på ett riktigt bra sätt. Just. Och sen har vi ju våran vinnare idag, Filip Inglatt, hur kändes det? Ja, jag drog mycket magnifika hopp. Det var bara en flare där såg jag tyvärr som du missade. Ja, men jag hörde att det var Eriks fel som hade kallat dig där. Ja, det var... Men grymt bra jobbat, en riktigt fin pokal, lite prispengar. Vad ska du göra med pengarna? Jag ska köpa hallonbåts. Det blir hallonbåtar för pengarna. Ja, exakt. Och vad säger Armas om dagen? Dagen, ja det var väldigt trevligt. Det var lite tråkigt att man fuckade upp ett run, men... Ja, det var riktigt, riktigt jämnt. Första runnen var helt perfekt, textbook. Ja. Men sen andra runnen, tyvärr. Jag ska säga, en run vi räknar oss. Ja, vi räknar ju idag helheten på båda rörelsen. Det var ju dåligt. Då var det jobbigt att man... om man säger så här, jag tycker du var den som hade bäst armatur. Ja, det var ju bäst armatur alltså. Ja. Det är det jag satsar på. Ingen kan slå dig idag. Jag fick en sån här bonusbrej, jag fick en sån här tom foxbook.
Den fick ingen annan. Då har det blivit dags att inviga Monkids-rampen ordentligt här. Vi ska köra en best trick-tävling och man har chans att vinna massor pengar här. Och man kan vinna två flak Fox också som står där borta. Så nu är jag riktigt taggad här på att se hur sjuka tricks de kan göra. Tävlingen var helt galen och nu kommer de få 20 minuter på sig och bara göra sina allra bästa trick. Så jag är sjukt taggad, vi ska köra igång. Vi får se vem som tar hem lite pengar här. Så nu kör vi. Är ni redo att köra igång? Är ni redo att köra igång? Så vi kör igång tävlingen om 3, 2, 1, kör! 20 minuter från mig nu. Okej, ja vi går. Kickless, kickless. Ja pappa. Riktigt fett. Hugo laddar, board twist in flat. Jag hinner med inte. Walter laddar. Yo, whip up the ladder whip. Omer laddar. Whip rework kickless. Philip laddar. Yo, Elias laddar. Yo! Han laddar. Armas och jag har pratat om det här i flera veckor. Nu har det blivit dags att utforska armaturen på det här tricket. Ja, vi klampar igång med loss, kom igen! Armas! Wow! Ja, vad säger ni? Hur mycket pengar är det värt? 500! 500! 1 miljon! Ja, jag tycker det är värt 500, för Armas har varit med och hjälpt till här så mycket. Det är han värd. Ja, stor applåd för Armas, riktigt sjukt trick. Nu vill jag se lite fler sjuka tricks här, var kreativa. Elias laddar, och nu... Ja! Okej, jag tar här 20 kronor. Elia, kan jag köra? Eller du? Nu är vi igång. Walter laddar, och nu... Är det värt ett flak Fox eller vad säger ni? Ja! Nu säger de, ja tyvärr Walter, publiken är hård idag. Walter, kan du inte göra whip up en riktig fiber istället? Ja! Ja, riktigt sjukt! Han vill ladda här! Ja, riktigt! Bra, det är bra! Han behöver lite stöd, kom igen Armas laddar! Oh. Elias laddar! Fart som har den. Hallå! Oj! Satte du? Ja! Galet! Det är värt 20 spänn. Yes! 20 kronor till Hugo. Jag vill se fler gaps. Så vi får tjäna lite pengar. Vi får ni göra något riktigt sjukt. Jag tror vi får det. Ja! Kan vi få se en wall ride på den här stolpen över här? Ja! Kom igen Hugo, han laddar! Hugo, Hugo! Jo! Galet bra! Ja, nu är Hugo uppvärmd. Nu ska vi se vad han hittar på. Jag tror han kan göra något ännu sjukare här. Bolle laddar! Nu har vi kört en best trick-tävling här. Det var riktigt, riktigt kul att se alla göra de här sjuka tricksen i den nya delen. Mitt minne tog slut, men nu är vi tillbaka igen. Jag har satt på mig hjälmen, jag ska försöka göra några clips. Så nu skulle vi i line här, eller hur? Ja, jag landade min första bryflip idag. Precis, han landade sin första bryflip på tävlingen idag. Så det är helt sjukt. Men vi ska försöka köra lite nu, jag har inte så mycket minne, men vi har kul. Vi kör lite. Vad ska ni göra för något? Bryflip! Ja, jag ska se om jag kan göra någon flare kickless eller något kanske. Vi får se. Vi avslutar videon där. Stort tack för idag, vi har kört invigning, kickbike-tävling. Det var
har varit hur kul som helst, fick ni se mig köra. Vi har byggt min drömpark. Nu har vi invigt den. Ha det jättebra, tumme upp videon, prenumerera. Tja då! Hejdå!